Dotter, så bråttom har du inte. Hur bråttom jag har inget som angår dig. Vad vill du ha, dotter? Jag vet att du inte blir mina rädgångar. Och försvinner du med din skog? Dina. Dina rädgångar, din skog. Rävungarna är sina egna, förstår du? Och de lever i rävnas skog. Som också i vargarnas och björnarnas. Och älgarnas och vildhästarnas skog. Jag känner allt i den här skogen. Men det här vill komma och lära någonting. Jag vet också att det är vildbyttornas och gråbärnas. Och rumpornissarnas och skumtrålens skog. Tala om någonting nytt för mig. Någonting som är inte bättre än du. Annars kan du tiga. Dessutom är det min skog, Lövblotter. Och din skog. Ja, din skog också. Men vill du ha det för ensam? Du är dummare, trodde. Jag förstår att jag delar gärna skog med vargar, älgar och björnar. Men inte med dig. Då såg hon dimman komma över skogen. Ullig och grå steg den upp i markerna och rullade in mellan träden. I ett huj var solen försvunnen och guldglansen borta. Nu såg man varken stig eller sten. Men nej, det skrämde inte Ronja. Men hon hittade den till vattensborgen också genom tätaste dimma. Ronja! Ronja! Vad vill du? Ronja, den skrämmer mig lite. Jaså, är du rädd att inte det här ser kiva med sten? Du får väl lite berävna då, tycker jag om att dela. Du har en sten av botten. Kom här, vill vi? Du kan inte den till mattan står än jag. Jag kan få fast en flik av din kopp. Tills du har gått ut ur skogen. Du håller så lagom. Så började de sin vandring. Dimman slöt sig tätt omkring dem. Och de gick där tysta på en replängds avstånd så som Ronja hade bestämt. Nu fick man inte tappa bort stigen. Minsta felsteg kunde föra vilse i dimman. Det visste Ronja. En sällsammare vandring, den hade hon då aldrig prövat. Det var som om allt skogens liv hade dött och tystnat. Och det fick henne att känna sig så underligt till mods. Då kom där, djupt inifrån dimman, några stilla, ljuva, klagande toner. Ja, där kom en sång. Och det var den underligaste sång. Vad är det? Den tog bort alla Ronjas rädsla. Den tröstade henne. Och sången lockade och drog. Ja, jag kommer. Bort du på varg! Låt dig lockas nu när du ska se förlora! Det vet du! Nu klarar jag själv inte bort det festet. Men var det pizza ringer i? Jo då, det var plötsligt svårt för Ronja att tycka riktigt illa om den där lilla borkarövaren. Men ändå visste hon inte varför. Snö! Det snöar! Ja, och så kom vintern. Snön kom. Kylan kom. Och rimfrosten förvandlade Ronjas skog till en isskog. Den sköna snöpåsen. En lång tid rasade resten en dag och natt. Och rövarna de skottade och snorade ur den. Men kolla nu. Skottade sig det goda att man slappade vatten och torka sanden. Vare sig vargsämman eller helvedeskapet. Det är fjolls också. Om din högsta frid i livet är att skotta snö. Att de kan lova dig mycket lidande tid framöver. Jaha. Nej, det är så.
Inte vill vi kan. Jag visste det. Skogen väntar inte. Just det, det gör.